Show me life, show me love, make a change. Den här vägen kändes som en cykelväg. Alltså, jag blir osäker om jag kom in på rätt väg nu, men vi får hoppas det. Undrar hur det ser ut. Spännande. 3 platser tror jag de har. De har inte jättemånga platser. Men det var väldigt enkelt att boka på A-Camp. Om man har den appen. Och det kostar 14 euro står det, så det var inte så dyrt heller. Sväng vänster. Fäller de träd här. Då ska man inte köra förbi det. Men det är inte här jag ska svänga vänster. Nej, det är där nere. Oj, vad fort han plockar undan. Vänta, nu blir de stressade. Hallå? Gårdsbutik. Som är här på vingården, det är där ni har era vinranker. Jag har inte någon annanstans. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Jag tror att det var bakom det här huset. Om inte jag såg helt fel. Men det är ju så jävla blött nu. Oj, här var en husbil till. Jag får nästan gå ut och känna hur det är där ute. Ja, men det blir spännande att se om man får prova lite vin. Det hade ju varit roligt. Kanske fått med sig några flaskor härifrån. Här inne finns alltså ett litet ett rum där man kan prova viner. Och så har vi vinranken alldeles bakom här också. Man måste säga att det är minst sagt lite speciellt med vinodlingar så här långt norrut. För jag menar, även här i Danmark så slåss man ju med frostiga nätter och mycket regn och blåst. Och var inte alltid det bästa vädret för vinodling. Så det är ju strångt av den här lilla vinodlaren att lyckas få upp ranker och tillverka vin. Vad jag förstår så har de hållit på ett bra tag så att de har lärt sig det hela och de vet vilka druvsorter som växer och frodas i de här markerna då. Och det tar ju ett tag innan man har hittat rätt druva som trivs i den här jorden då. Men det har de gjort sedan en tid tillbaka så att när det blir goda skörder så får de till flera ton liksom druvor och kan producera ganska många flaskor. Men alltså det är en jätteliten vinodlare. Men det kan ju vara skoj att smaka på lite sån vin och se. Det är ganska dyra flaskor men speciellt när danska kronan kostar 150 eller 1,50. Nu ska man ju inte fördärva smaklökarna, jag har lärt mig när man ska på vinprovning, men det är 2 timmar kvar nästan så jag är tvungen att ta en komma fram nu. I väntan på typ allt och ingenting höll jag på att säga, men jag ska äta lite färdig mat jag hade i frysen. Jag skulle vilja att den här lilla valpen käkade med. Alltså, så fint väder som det är idag, det har det faktiskt inte varit på hela semester. Det är till och med så håller
Han vill inte gå in, han la sig i skuggan på utsidan där. Bredvid husbilen. Snart 3 veckor och första dagen som det är riktigt med sol. Det har varit sol i flera timmar nu. Ja du, det är det jag håller på att göra. Och det är gott att ligga i skugga. Så, nu har ägaren till det här stället, Vingården, varit här och pratat. Så nu ska jag filma lite och så ska jag smaka på vin. Så det kan ju bli jättekul, det här känner jag. Vad heter du förresten? Jens. Jens heter du, ja. Och det är du som driver den här vingården? Ja, Ja, härligt. det gør jeg sammen med min familie. Ja. Jeg laver det meste arbejde selv, og så hjælper familien, når vi skal høste, og vi skal tage på flasker og sådan nogle ting. Ja, Lige nu har jeg ca. 2500 stokke. Cirka 1 hektar jord med 2500 vinstokke. ja. Vi høster cirka, på et normalt år høster vi cirka 4000 kilo. 4000 kilo på ett normalt På år. et normalt år, ja. Ja, I år skulle vi gerne komme lidt højere op, fordi det ser ud til at blive godt år i år. okej. Jag trodde att det hade regnat för mycket för det har varit så väldigt regnigt. Ja, det har regnet den sidste måned, Ja, men vi har jo haft tørvejr siden faktisk hele foråret. okej. Maj og juni var meget tørre, og det ser ud til, at vi får varme og sol igen nu her fra den næste uge af. För jag tittade på druvorna där ute nu, de är ganska små. Ja, När tror du ungefär de kommer skördas, de druvorna? jamen, normalt så starter vi med at presse cirka midt i september. Ja, okej. Den første sort, den sort, der er lige her udenfor, det er Solaris, det er vores grønne drue, og det er den, der modner tidligst. Ja, okej. På et normalt op, der er vi klar til at høste den cirka midt i september, og på et godt år, der er det allerede fra 1. september. Ja, okej. Är det en druva som blir stor eller liten? Den bliver stor. Ja, den blir stor. Ja. Okej. Og druerne skal helst først svulme op, lige inden de skal høstes. Ja. Så derfor det er fint, de er små nu. Ja, jag trodde att det går ganska fort nu när de växer då. För det är ju bara en månad, 1,5 kvar till Ja. skövling då. Det går stærkt fra nu af, og så til de skal høstes. Ja. Det gør det. Og specielt den sidste uge, der 2 inden høst, der svulmer druerne voldsomt op, når de modner helt. Ja, okej. Så det går fort på slutet kan man Ja, säga. det gør det. Ja. Ja, för jag filmade lite och tittade på de druvorna där ute och de var så små så det var därför jag funderade lite. Men lige netop Solaris har været lidt bagefter i år, fordi vi har godt nok haft tørvejr, men det har ikke været varmt. Nej. Og den vil gerne have lidt bastant varme for at komme godt i gang. Ja. Men det är ganska många stockar, vinstockar. Jo, når jeg selv skal passe dem, så er det nok. Ja. Ja, hvis jeg skal have flere, så er jeg nødt til at have noget hjælp på. Men är ni helt själva när ni skördar eller tar ni in folk utifrån som hjälper er? Eller ni gör det själva? Vi gør det mest af det selv. Det er kun, når vi skal plukke, Ja. så kommer der folk udefra. Ja, jag menar det. Der er mange, der gerne vil hjælpe med at plukke. Ja. Så det er dejligt. Ja. Och hur lång process är det från det att ni så att säga har skördat druvorna och tagit in dem? Hur lång process är det innan de hamnar på ett fat så att säga? Går det fort eller tar det lång tid att pressa dem och få ut saft och så? Altså selve presningen er sådan, det gør vi jo på en dag. Ja, okej. Hver sår. Ja. Plukker Solaris den ene dag, så presser vi den næste dag, og sætter en gæring i gang. Og så gærer den færdig på som regel 10 dage. Ja, okej. Og derefter, så skal det jo klare, og det skal stikkes om, og vi skal have bundfald fra og sådan nogle ting. Ja, då går det Så- ganska fort då. Ja, så det går indtil på den anden side nytår, Nej. før at vinen falder til ro, kan man sige, Nej. hvor den bare skal stå. Och om man tittar på de här vinerna som står här. Hur länge har de lagrats de här? Jag läste någonstans att som rödvinet är lagrat på franska ekfat var det Ja. va?
Vores kraftige rødvin her, Jejlen, den har lagret 15 måneder på franske egetræsfade. Ja. Og så er den så kommet tilbage på tank igen. Men den er så, det var vores 2018 udgave. Det var det rigtig gode år i Danmark. Ja, det läste jag. Ja. Ni hade något år som var väldigt bra. Ja. Då fick ni, ja, jag vet inte hur många liter, men det var ganska många liter. Ja, det var der høstede vi 6.000 kilo. Ja. Hvor vi før den tid normalt havde høstet 2.500 kilo. Der var det over en fordobling derovre. Ja, ja. Og det minder mig, i år minder mig om det, fordi vi har store, klasserne på druerne i år er meget store, og de er meget langt fremme i forhold til hvad de normalt plejer at være. Ja. Hur många, det är du och din fru sa du, har ni fler folk som... Ja, vi har et par drengene på også, Ja, og drengene, sønner også, ja. så det hjælper lidt til. Ja. Ja. Så nu har jeg lige klippet et par dage, og i dag har jeg lige sprøjtet med svovl. Vad sa du? Nu får du ta... Med svovl, Vad är det för något? sulfit. Jaha. Der har vi noget til mark, når vi kan sprøjte i marken med os. Sådan så, at når vi har haft sådan en våd periode, så bliver varmt efterfølgende, så risikerer vi, at meldug og vinskimmel og sådan noget kommer ind. Är det därför, för jag såg i Moseldalen nu att de flög med helikopter och sprayade, det är samma typ av medel alltså? Ja. Okej. De har bare nogle sorter, som er meget modtagelige overfor, så de skal gøre det, de skal sprøjte hele tiden. Ja. Og jeg har kun sprøjtet 2 gange i år. Ja, okej. Og vi må heller ikke bruge de der pesticidmidler, som de bruger dernede. Nej, okej. Alle de sorter, vi har, det er som regel svamperesistente sorter. Ja. Så de har en vis resistens i sig, men får alligevel meldug og vinskimmel, hvis ikke vi er lidt over det med sprøjtning af svovl og sådan. Det är klart att ju mindre man behöver göra det, desto bättre är det. Ja, jo mindre det jo bedre, det er klart det bedste. Ja, Jens, jag tycker det skulle vara spännande att smaka på något vin, speciellt något rödvin och kanske har ni torra vitviner eller är det söta vitviner? Altså mine 2 hvidvine, begge 2 tørre hvidvine. Ja. Og dog, fordi de har 6 gram restsødme begge 2. Ja. Så det er sådan en behagelig vin at drikke. Den første her, det er sådan en let hvidvin, som kan drikkes uden du behøver at have mad til. Ja. Og den anden her, det er en lidt kraftigere, som du egentlig skal drikke til mad. Okay. Og så har vi vores rosévin, Ja. som er sådan en sommervin, altså med lidt restsødme i, som er meget behagelig at drikke. Ja. Og så vores 2 rødvin. Viben er lavet som en let rødvin, en Pinot Noir, som du kan drikke afkølet. Du kan drikke den til fisk og til lyst kød, svinekød og fjerkræ. Jejlen, som er lavet på Amarone-metoden, hvor druerne er tørret først, og så er de tørret helt ind til rosiner, og så er der lavet vin af dem. Så får du en kraftig rødvin med meget smag og meget duft. Alle vores vin får et fuglenavn efter fugle, der lever ved Kongeåen, fordi Kongeåen den løber jo igennem Vamdrup og har sit udspring herude mellem Kolding og Vamdrup. Ja. Så for ligesom vores vin og vingården også skal have et tilhørsforhold, så får de et fuglenavn. Ja, okej. Ja, men det är roligt, det är spännande. Og så har vi vores 2 sådan halvsøde aperitifvin, der er jordbær og der er hyldeblomst, som man kan drikke som de er, eller man kan bruge dem til at mixe med mousserende vin, eller dansk vand med brus, eller sådan lidt, hvis det er en varm sommerdag. Og så har vi vores 2 isvin, som er 2 søde dessertvine. Kalder man det för isvin? Ja, kommer der tyske Eiswein, Ja, okej. hvor druerne de er frossen før, at vi laver vin af dem. Vi fryser dem ned til -7, og så presser vi druerne hele. Det vil sige, når de fryser ned til -7, så er alt vand i druen er frossen, og det bliver tilbage i druen. Så er det kun det allersødeste most, vi presser ud. Så der, når vi laver hvidvin og rosévin, får cirka 65% most ud af det, der får vi kun 20-25%, når det er isvin. Ja, vad ska Jens? Vi får ta och... Ska vi smaka? Ja, det tycker jag. Det gör vi. Den här svanen. Ja, den heter svanen bägge två. Det er svan begge 2, ja. Ja. Det är en alkoholhalt på 10% på den. 10%, ja. Det er den lette udgave af den. Vad sa du? Det er den lette vin, altså en mild hvidvin. Den er lavet af en drue, den har foreløbig kun et nummer, ikke et navn endnu. Nähä. Det er en kanadisk drue, jeg har... Vad sa du? En kanadisk? En kanadisk drue. Jaså? Ja. Jag har lite svårt för danskan så jag får upprepa mig ibland liksom. Nej, jeg forstår det mest af, hvad du siger. Så. Ja, det är bra. Men det er fordi, vi har jo vores
sådan en hvidvin her, som det er jo de Solaris, der står herude. Men Og hvad er det de som er her? Ja, det er den der herude. Ja. Men Solaris giver en kraftig vin. Ja. Og jeg har søgt efter en vin, som var lidt lettere i det, så man ikke ligefrem behøver at drikke til mad. Hvis du skal have en kraftig hvidvin, så skal du, efter min mening, så skal jeg have mad til. Ja. Men den her, den er så let, så den kan jeg ligesom... Ja, den her behöver man inte ha mat till, utan den kan man dricka som den är. Ja, det vil jeg også sige. Nu kan du prøve at smage... Hur säger du det? Frøkær. Frökär, med K, inte kär. Frökär, vad är det? Är det ett namn? Det er... Ejendommen hedder Frøkær. Jaha. Den har fået navn, fordi at... oprindeligt, der var der omkring 300 store elmetræer. Plantet som allétræer og som ude i skæld ud til marken. Og dem har vi fældet i den tid, vi boede, fordi de fik jo elmesyge der i 90'erne. Der var elmesygen havet i Danmark. Ja. Og elmetræer, de sætter jo mange frø. Så når de har sat frø, og så hen over sommeren, når frøene modne, så falder de af, så ligger der elmefrø, kommer der nye skud over det hele. Og det er derfor, så har ejendommen fået en navn Frøkær. Det här luktar lite annorlunda. Det er en helt anden druve, en helt anden vin. Jaha, det är en helt annan druva. Ja, det er Solaris. Stämmer det att ju mer sol en druva får, desto kraftigare blir druvan? Alltså ju mer smak får druvan? Jo mere sol og varme, jo mere smag får den. Ja. Der hvor de kan få det de kalder den gode jordbund, altså der giver den høje klassifikation på vin, samtidig med at de har mange solskinstimer. Det er jo det bedste. Ja. Og det kan være helt ned, når jeg har været dernede, det kan være helt ned i små parceller, der afgør, hvor det er godt og hvor det er skidt. Det var ändå godare. Eller jag ska säga mer smak på det var det på något sätt. Det var lite kraftigare. Ja, den her. Den er også fra 2000. Den er fra 2018. Jaha. Det var det gode år. Ja. Och 2021, ja. Ja, det har noget at betyde med, hvor meget, når vi har det gode vejr, altså en god sæson, meget sol og meget varme, så får planten jo længere tid til at lægge sukker og smagstoffer ind i druen. Så jo længere tid den har til det, jo højere alkoholprocent kan du komme op, uden at skal tilsætte sukker. Ja, precis. Så, og jo bedre smag får du også i druen. Ja, men jag har varit i Frankrike och som vinodlare och han hade alla sina druvor på en sida där det var mycket sol hela tiden. Ja. Och han förklarar ju det att de druvorna där han har väldigt mycket soltimmar, de blir de bästa druvorna så att säga. Det är de man kan tjäna mest pengar på, de druvorna. Ja, det kan godt tro. Ja. Men de har jo også, altså man kan sige, i Tyskland, Italien og Frankrig og Spanien, de har jo det problem nu, at nu bliver det for varmt. Nu er de for meget sol. Så jeg tror, de kommer i en situation, hvor Förra året var det stora problem. Ja, det var så varmt. Ja. Der brændte druerne simpelthen af. Ja, de fick ju inte druvorna att växa. Så. Ja, intressant. Har du rosévin i lådan också? Jag har rosévin också. Det hade varit skoj att smaka på rosévin. Ja. Det räcker, tack. Vill du smaka rödvin också? Ja, vi kan smaka på rödvin. Så häller jag lite upp imens du dricker rosévin. Och så kan det... Ja. Det må gerne lige varme lidt op. Dekantera lite. Ja, nu ska vi testa lite rosévin också. Det är ju ett typiskt sommarvin kan man säga. Ja, det är det. Det var väldigt fin färg på det. Nästan lite, vad säger man, aprikosfärgad, lite jättegott. Ja. Altså jeg går lidt efter de tyske klassifikationer. Hvis du har en tør vin, så har du alt under 10 gram i Tyskland, det er tør vin, klassificeret som tør vin. Og så kommer du op i mellem 10 og 20, så bliver det de kalder Lieblich. I Danmark har vi ikke rigtig nogen namn till klassificering. Nej, det har vi inte. Nej, det finns ju ganska många olika. Fast man har inte, som vanlig, jag är ingen vinfantast, så man har inte koll på alla de här olika. Men när man går till en vingård och får lite berätta för sig så lär man sig väldigt mycket. Ja, jättegott rosévin. Ja. Jag var i Abendroth i natt.
Heter det Aberlour? Aberlour. Ja. Och det gick inte att stå på gräsmattorna för det har regnat så mycket så de hade stängt av alla gräsytor på campingen. En annan sak som jag har tänkt på lite grann idag när jag har läst ditt blad där. Här står en del intressanta saker. Och bland annat är det ju det att vi befinner oss i ett område där det fryser på vintern. Ja. Vad händer med vinrankerna när det fryser? Blir de skadade då? Nej, hvis vinranden har fået tid til at modne træmoden herhen i november og december, inden vi får alt for meget frost, så tager det ikke skade af frost. Så kan de klare sig helt til minus 25 grader. Oj, alltså? Ja, det kan det. Okay. Så, det værste for vin om det är vinteren. när de är unga då tar de mer skada. Om det är små planter. Ja, når de små planter, så tager de mere skade end de gamle. Det, der er værst for vinranker, det er, hvis vi får en lang tør periode med blæsevejr. Fordi så tør knopperne ud på dem. De kan ikke godt tåle at stå i blæsevejr om vinteren. Der skal de helst have læ. Sådan, fordi jeg har haft nogle år i 9, 10 og 13, 14, tror jeg det var, hvor jeg simpelthen ikke fik høst, fordi at knopperne var simpelthen døde i løbet af vinteren, fordi at vi har haft minus 16 grader og vind fra øst. Det kan de ikke tåle. Men hvis det bare er stille vejr, så kan de klare det til 20. Men blåser det inte ofta här då? Jo. Jeg gør det, fordi jeg har fået fældt læhegn i vinters. Ja. Så. Är det majs eller vad är det för någonting som odlas vid sidan här? Ja, det er majs. Ja, det är majs. För det är ganska högt. Ja. Altså vi har altid majs, der er 2-2,5 meter høje. Ja, det skyddar den visst lite grann kan jag tänka mig. Ja, då ska vi testa lite rödvin. Ja. Det var skillnad på färgen ser jag. Ja, godt. Du kan tydeligt se, hvad for en, der er den almindelige lette rødvin, og hvad for en, der er lavet på Amarone-metoden. Ja, den var äldre den va? Det var 2018 eller? Eller hur gammal är det rödvinen? Den er fra 2018. 2018 ja. Og den lette her, som du skal smage først, den er fra 2019. Ja okej, det skiljer ett år alltså. Ja. Nu går vi direkt från vitt vin till rödvin, det är ju perfekt. Det finns, jag hörde en historia från en god vän som berättade att de stod och tittade på viner och sa att jag vill prova den och sen vill jag prova den. Nej, det får du inte, sa de. Man kan inte prova i den ordningen, för om du provar den före den, då fördärvar du dina smakluckor. Ja. Och jag vill inte att du ska få fel smak av mitt vin, sa han. Det er derfor mit vin står, som det gør her. Ja. Det er fordi, når du starter, vi har jo startet fra den ende, og så går vi, så bliver det jo tør, og så bliver det lidt sødere, og vi kommer over i rødvinene, og så bliver det lidt sødere igen, og så inden vi kommer helt over i dessertvinen. Okay, ja, det finns en tanke med. Du får en helt forkert, hvis du begynder at mixe det. Så er nogle af vinene smager helt forkert. Ja. Og hvis det er helt rigtigt, så skal du faktisk have et glas vand, så du kan skylle munden imellem hver vin. Ja, det var godt. Hur många procent var det på? Den er ikke på 12, 11%. 11, ja. Hvor Jejlen er på 13. Det var fyldigt trots att det är ett ganska ljust vin. Men den er lavet som sådan en helt almindelig bordvin, hvor det er egentlig bare en alkoholgave, og så er det justeret lidt for syre, og så har den fået lidt egeflis i, så den får lidt egesmag. Jeg ved ikke, du kan fornemme, at der er lige den der egesmag. Vad sa du? En? Træflis. Ja, træflis, ja. Af egetræ. Fransk eg. Ja, jaha. Alltså ni tillsätter flis från ek alltså i... Det vil sige, at jeg ikke vil lægge dem på tynden. Ja. Så kan jeg gøre det på den måde, fordi egetræ, det kalder man en smagsforbedring. Ja. Når den kommer i kombination med vinen, så er det ligesom om, at der sker en proces, hvor der gavner vinen. Jag brukar prova öl för mina följare och jag brukar skoja om etiketten där det står vad det smakar, för det är kaka och det är knäckebröd och det är all möjlig smaker, men det är ganska svårt att känna alla de där smakerna. Ja, det är det. Men det kan man lære her, får du vide. Ja, kanske ja. Det var en helt annan lukt på den. Ja, det er det. Forskellen er egentlig, at der hvor den der er jo lavet direkte, når vi har plukket druen, så er den jo afstilket og presset og sat i gang med at gære. Hvor den der, den har så tørret først, og den tørreprocessen, den foregår i 7 uger. Ja, 7 veckor ja. 7 veckor, ja. Så det giver en helt anden vin, så, når du gør på en måde.
helt annat vin. Ja. Det är sjovt nok, at det er samme drue. Det er bare en helt anden måde at lave vin på, så giver det også noget helt andet. Men vad är processen? Alltså den annorlunda processen på detta är att det är lagrat längre på ett ekfat, eller är det tillsatt mer socker, eller vad är det? Nej, der er ikke sukker i den her. Den der har fået tilsat lidt sukker, fordi i 2019, der nåede alkoholprocenten ikke helt op, hvor jeg gerne vil have den, så den har fået tilsat, jeg mener det var til 1%. Ja, okay. Den har fået tilsat. Hvorimod den fra 2018, i og med at den tørrer og druen skrumper ind, så komprimerer den jo også sukkerindholdet og smagstof og så alle de ting, der er i vinen, i druen. Ja. Sådan så, at den får så høj, når du så gærer på det, så får den så høj en alkoholprocent. Så du skal ikke tilsætte sukker. Nej, men det var väldigt, ja, den är ju det är helt annan smak på den. Ja, det er en helt anden, det giver også en helt anden smag. Trots att det är samma druva. Ja. Og så har den så fået efterfølgende, da vinen er lavet. For det første så er gæringsprocessen meget længere, fordi når druerne er tørre, så bliver det en meget kompakt masse, du får. Ja. Hvis det tager længere tid for gærcellerne at få det omsat. Så den har faktisk en gæring på 2,5 uge, hvor den anden her var så gæret færdig der på de der 8-10 dage. Ja. Så, og så har den tørre, den har så fået 15 måneder på egetræsfade. Ja, det har inte den fått. Det har den ikke fået. Nej, men det kanske gör mycket. Ja. När det ligger 15 månader, det är ganska länge det. Det var så længe jeg turde lade den ligge på egetræsfade. Ja. Fordi der sker jo, når du har den på e, så sker der også en iltning af vinen. Og det skal man jo passe på, at det ikke bliver for meget. Nej, då blir det fel åt andra hållet. Ja, så kommer den over, så kan du pludselig Kan man inte använda det? Nej. Så det... Jeg lå den ligge i 15 måneder, længere turde jeg ikke lade den ligge. Nej. Så. Men vet du, alltså du som vinodlare, vet du hur andra producenter gör, exempelvis när de har på ekfat? Finns det de som har längre på ekfat och så vidare? Eller experimenterar man själv där liksom? Altså, jeg har selv eksperimenteret. Og jeg har kun gjort det den ene gang, og jeg gør det også kun med rødvin. Jeg ved ikke, nu må jeg se, når jeg skal lave rødvin næste gang, om jeg gør det igen. Det ved jeg ikke endnu. Nej. Det er fordi, det er både dyr, fordi ekfaden er dyre, og så er det tungt at arbejde med. Ja. Men då köper man ekfat som redan har lagrats vin i, eller är det helt nya ekfat? Det er der forskel på. Jeg køber, dem jeg har købt, det er egetræsfade, der har været brugt 2 år i Spanien til rødvin. Ja. Så bliver det importeret til Danmark, så køber jeg dem i Danmark. Jättegott var det. Jättegott. Det här, nu ska vi se, Frökär vingård. Hit måste ni åka och prova viner och köpa viner. Det var jättegoda viner var det. Men jag blir lite förvånad faktiskt över rödvinet och det Svanen vitvinet, för det var jättegott vin. Ja. Väldigt gott vin. Ja, Jag menar, jag har ju varit i Moseldalen nu och provat ganska dyra, fina viner. Och det ska ju skilja tycker man då ju. För jag menar, är du i Moseldalen, det är ju de finaste vinerna egentligen som finns där nere. Ja. Men jag tycker det verkar vara hög klass på dina viner, det måste jag säga. Jo, tak. Ja, vad tyckte ni? Verkade intressant. Jag tycker den här lilla vingården var jättetrevlig, måste jag säga. Definitivt väl värt ett besök. Det är jättefina omgivningar. Det här är ju ute på danska landsbygden. Det är alltså ängar och åkrar. Fina vägar hit också. Nu har ju inte jag kommit från alla håll så att säga, men det var en trevlig väg hit från söderifrån så att säga in hit. Det var jättetrevligt. Och vingården är görfin. Och ställplatserna är jättetrevliga. Man står på gräs. Och det finns ström att tillgå om man behöver det. Det finns toaletter. Det finns dusch. Det mesta vad man behöver. Jag är osäker på gråvatten och toatank. Det vågar jag inte svara på. Men det här är ett ställe, ja man kan stå i flera dagar såklart. Men man åker dit för att gärna prova viner och titta lite på hans vingård här och rankerna och sådär. Så det man behöver finns tycker jag. Och jättefint. Jättefint var det. Nu ska jag laga mat. Och jag hade tänkt sitta ute. Det var, ni såg hur fint väder det var förut när jag
filmade Harley när han låg på gräsmattan här ute. Det var så jäkla gott väder då. Och då tänkte jag, då kan jag sitta ute och laga mat idag. Det hade ju varit ungefär som jag gjorde igår. Jag ska göra spaghetti med köttfärssås. Det hade funkat alldeles utmärkt. Det behövs bara, ja, man behöver en kastrull till att koka spaghetti. Men annars så är det ju bara stekpannan och så ner med allting som skrider och så koka upp det till det är färdigt. Det kunde jag gjort på utsidan. Men det regnar nu såklart. Helt kolsvart är det sydost nere. Så jädra svart väder alltså. Jag är inte förvånad om det börjar åska. Nej, men jag får laga maten i bilen. Det går bra det också. Jag tänkte ju när jag åkte hemifrån att jag skulle få njuta lite av Pernilla Wahlgren. Eller, nej vad säger jag? Jag menar inte att jag ska njuta av Pernilla Wahlgren. Utan hennes vin. Jag köpte en sån flaska hemma. Och jag trodde ju inte att vädret skulle bli så fantastiskt som det har blivit. Och det var gott, Pernilla. Det var inget fel på det alls. Även när det spöregnar ute som det gör nu. Det skvätter lite inne nu i alla fall. Det slog mig precis, eller slog mig, jag letade, jag hittade inte. Jag har fan ingen tomatpuré. Och så ska jag göra köttfärssås. Men det kommer gå ändå, jag lovar. Jag har ketchup och jag har lite kryddor och grejer. Så jag rör ihop det, jag fixar det. Sen så har jag fått en lök utav Britt-Marie och Jonas. Och den kallas för Roscoe och den är från Bretagne. Så jag ska ta den i köttfärssåsen idag, tänkte jag. Den är lite mildare. Och så kan jag tillföra lite vitlök och så ska jag hotta till min tomatpuré, tänkte jag, så jag gör själv. Så blir det perfekt med den löken. Show me life, show me love, make a change, time is up. We can wait for better days, but Så, en halv deciliter ungefär ketchup. Och så en dryg tesked sambaolek. make a change, time is up. We can wait for better. Det blir perfekt. Det blir Mickes tomatpuré. Perfekt. Och så har vi en burk krossade tomater också. Vitlök. Och så en gul lök från Bretagne. Och så kör vi lite soja, kinesisk soja, salt och peppar. Och så steker vi på det hela. Det blir bra. Ja, den här doften som börjar sprida sig nu, den är inte fy skam alltså. Jag använder sån här solovitlök faktiskt idag. Den har jag använt några gånger. Den tycker jag fungerar precis lika bra som vanlig vitlök. Nu kommer Mickels tomatpuré. Fy fan vad gött det här kommer bli. Jag lovar. Man måste tro på det. Jag sänker värmen lite, tror jag. Nu ska det puttra en stund där. Gotta till sig. Nu skulle man haft lite... Fan. Det går säkert med lite rosévin också. Så lovar jag att det ger lite gottigare smak. Annars kan man med fördel ta ett tufft rödvin till det. Så får det gotta till sig en stund där.
Jättegott. Smakar nästan som det brukar göra. Eller det smakar som det brukar göra. Det blir hur gott som helst för den. Koka ner lite grann här bara. Kanske vi får fram ännu mer smak. Jag tar lite mer soja. Inte mycket, men lite. Ska man laga mat så jag gör så tycker jag i alla fall det är perfekt att ha takluckan öppen och så fönstret till pentryt så drar det åt antingen det eller det hållet. Men det drar iväg i alla fall, det är bra. Så vilket härligt sound det blir av taket. Jag vet inte hur ni gör men jag tar ett papper så här. Det gör jag nästan alltid. Om jag har tallrikar med någonting i. Så tar jag och torkar ur det. Och sen lägger jag det i disken. Så slipper man få ner massa saker i gråvattentanken som gör att det börjar lukta illa fortare. Om man säger så. Sluta och koka över nu då. Oj, nu har den här börjat att röra på sig. Nu ska vi smaka lite. Det är ju fan det viktigaste. Smaka. Om man behöver mer salt eller peppar. Satan, nu glömde jag att ta tiden där. Fan också, vad kan det ha gått 5 minuter? Jag smakar på pastan istället. Eller ja, testa den. Jag glömde ta tiden på pasta. Men det är ju bara att ta en gaffel och smaka. När man tror att det börjar närma sig. Faktum är att lite underkokt pasta är faktiskt gott. Det blir lite tuggmotstånd i det. Inte mycket, men lite grann. Kan ju vara lite svårt att hitta det. Man får provsmaka ofta då, men jag gillar det faktiskt. Hej Putten, vad du tittar på mig. Min husse han lagar mat. Han håller på hela tiden. Jävlar, nu kokar det över det. En liten klick smör kan man ta tycker jag i pasta. Det är inte fel. Du klibbar inte pastan lika mycket. Jag har en chiliolja hemma som jag häller i lite av ibland. Om jag vill ha chili i. Alltså, men den är perfekt istället för smöret. Då får man lite chilismak på pastan också. Sen är det bara en jäkla rengöring också. Så, vad tycker ni? Det ser gott ut. Jag lovar det smakar gott. Så jag är jättenöjd. Nu börjar resan närma sig sitt slut. Ordentligt om man säger så. Imorgon kväll klockan 9 går färjan till Sverige. Och jag hoppas att jag har lite tur med mig för att utsikterna ser, när det gäller vädret så att säga, så väderutsikterna ser riktigt dåliga ut. På tisdag eftermiddag då ska det blåsa storm. Ja, det blir en bitburgare då. Sen blir det 2 knäckemackor med räkost och prickkorv på. Det är jättegott. Ny t-shirt, dagen till ära. Med färg också. Jag sa alltid Sivanken, köpa något med lite färg. En Tuborg Classic. Och sen steneskruv på det gamla vanliga stället. Där borta där vi brukade gå, det andra stället där vi brukar gå så jag visade. Det kostar steneskruven 215 danska. Då kan jag räkna ut, det blir över 300 kronor för en steneskruv. Här kostar den 100 kronor. Alltså mer än halva priset. Här kommer order out.